Tack så himla mycket att ni hjälpte mig att sälja tacos idag. Jag hade aldrig klarat utan er. Det var askul, Nico. Tack för att du fick vara med. När får vi göra om det? När som helst. Ja. Jag är en bra chaufför. Ja, jag är en sån bok som skickar fuck you och skriker och tutar på folk. Och säger svär på finska i trafiken. Finska, det känns som finska svärord tar hårdare än svenska. Berkele. Exakt. Det är cool. Det är liksom... Det är mer vitt än berkele kan säga. Ja, det är... Hittar hon med handen så här. Och köra bil och så, ni bor ju i LA. Ja. Hur är det att köra där? Alltså, det är väl ungefär som att köra... Du vet de här dåliga människorna på körskolan som inte kan köra bil. Alla är så dåliga där. Så man får liksom improvisera rätt mycket. Och man, även fast man själv inte är en trafikfara, så är ju alla andra en trafikfara. Och följer inga regler. Och det är mycket sådär att man måste ha kontakt med förarna. För att det kan smälla när som helst. Det är bara ett under att man inte har varit med i en krock. Och du har inte varit på rundan. Ja, du har varit nära. Jag smällde i en bil typ andra veckan. Alltså, det var inte vilken bil som helst. Jag hade fått låna en Rolls Royce Dawn av en polare. Jag har en ny klient som jag tränar. Han säger så här: yo bro, you wanna join me on a lunch? Fick en adress i Beverly Hills. Det var världens stiffaste mingel. Det enda jag tänkte var typ så här: vem är jag i den här miljön? Jag måste göra något extraordinärt. Ja, kolla min polare på mig. Han bara, yo bro, you still hungry, right? Lång är så kort. One eternity later. Ska vi åka och kolla på jiu-jitsu? Och jag ska svänga in i ett garage. Svänger lite sent, samlas snett i kön. Lägger i backen. Pang, säger jag bara. Jag kör rakt in i en annan bil som kommer på tvären. Och allt gick bara jättebra. Verkligen, men det var nog de mest stressfulla 24 timmarna i mitt vuxna liv. Jag flyttade till LA. Jag har hållit på med musik. Och alla som jag jobbar med är i LA. Så jag har ju varit i LA till och från nu i typ 8 år. Men vi har alltid bott i kompisars poolhus eller hotell. Ja, olika ställen. Eller Airbnb. Och nu så var det kommit på att det är mycket smartare att köpa någonting. Jag och min fruga Karro, vi köpte ett hus där för att vi tänkte vara där. Sen har du en poolboy också. Jag har en fantastisk coolboy. Att han ens tog steget och flyttade, för jag menar, han ger ju upp allt han har i Sverige för att flytta med mig. Och det respekterar jag. Jag förväntade mig, jag tänkte att jag skulle behöva pendla. Så att det är liksom, det är inget litet krav att flytta med mig till USA. Men har ni någon sån secret spot? Några stycken, va? Vi har ju sållat mycket, men... Åker vi till stranden, då åker vi typ till Malibu. Det är något lugn där som är så här... Naturen där är brutal, liksom. Otroligt vackert. Vad är det fall och krogen då? Jag älskar den här Metsa, heter det så? Ja, MHZA. Det är liksom en sån här... Vad säger man? Ett strykjärns lokal. Och då har man liksom ingen plats där inne, så de har bara flyttat ut på gatan. Mm. Inga alkoholtillstånd. Kylen är uppborrad i taket. De har ingen plats. Vad är det för typ av... Mediterranean. Så hummusen är fantastisk. Potatisen är sjuk. Det är liksom det enda vi säger. Gå dit, beställ potatisen. Så jag skulle, nöjd, skulle aldrig säga det till någon, men potatisen har det mest bizarra krispet på en klyftpotatis du har varit med. Nice. Men man kan ju bli lite törstig på natur när man bor liksom. För vi bor ju i mellan... Universal City och West Hollywood, och där finns det ju de här hajkarna, men det är ju så mycket folk där, så vi tog bilen och drog upp till bergen mot Big Bear.
skidorten och åkte typ en timme bara rakt upp. Highway 1 går upp mot Malibu, det här heter Angel's Crest. Så det är som en bergskedja, så åker du liksom slingrandes på toppen. Alltså det är så vackert. Men jag uppfattar dig som lite blyg kanske. Ja, vad kul. Hur är det att stå framför tusentals? Det måste ju vara helt galet. Men jag tror att framför tusentals så ser man liksom inte ansikten. Då ser man bara en folkmassa. En stor våg. Ja, exakt. Så det gör mig inte lika nervös som att stå framför 200 pers och sjunga. Men det är intimt liksom. Ja, jag har ju nästan scenskräck liksom innan scen också. Så jag måste typ gå och lägga mig i ett rum och vara i tystnad. Ingen får prata med mig. Jag måste vara själv, koncentrera mig. Jag har massa grejer jag måste göra liksom innan scen. Har du det som ritual? Ja, alltid. Vad är det då? Jag måste precis innan jag går på scen. För det här har jag gjort i så många år. Vi har en grej vi gör med bandet liksom, men jag måste alltid knacka mig 3 gånger på bröstet och så måste jag be till någon som har gått bort som ska hjälpa mig på scen. Vilket är, jag är inte troende på något sätt, men det är bara någonting som jag måste göra, för att när jag inte har gjort det, då har jag typ varit oftast väldigt dåliga gigs. Så nu är det liksom, det är någonting jag måste göra. Och det är typ 10 sekunder innan jag ska gå på scen. Men alla har någonsin glömt bort att göra det och sen kommer på det mitt när du står och hoppar där och bara vänta, shit, jag glömde min ritual. Har jag det? Jag tror typ inte det. Alltså just efter jag började med det så tror jag liksom att det har funnits i mig. Att det är som så här, jag måste kissa innan jag går på scen, även fast jag inte är kissnödig. In case. Sista dropparna. Har du kissat på upp scenen? Nej, inte än, men det kommer väl. När du är 75. Ja, exakt. Då blir det blöja. Det är blöja, så är det. Exakt, ingen kommer märka. Ja, men grymt. Då droppar jag av er här då. Fantastiskt. Det är grymt, Nico. Tack. Tusen tack. Fick vi anställningen? Ja, det är lätt. Lätt alltså. Hej då! Tusen tack. Ciao! Ciao.